Om det nu förhåller sig som så att verkligen har landat något utanför ett hus. Vill du vara vänlig och ta det hela en gång till? Från början. Ja, jag ligger och sover och klockan börjar på att ringa. Så jag stiger upp och går ut i köket. Och i köket så... Din klocka börjar alltså ringa, stämmer det? Jo, den börjar ringa och när den vägrar sluta Påstod ringa inte du tidigare att du först rivit ner klockan från bordet efter att den hade ringt vid ett flertal tillfällen innan du steg upp ur sängen? Eller har jag missuppfattat det? Den vägrar ju sluta ringa så att jag drog i sladden så att klockan föll ner i backen och gick sönder. Peter, ser du dig själv som en aggressiv eller impulsiv person? Ja, det hör väl inte hit. Du sa att du gick ut i köket. Fortsätt berätta. Jag hörde ett dovt mullrande ljud och sen några sekunder senare så kom det in ett skarpt ljus rakt in i köksfönstret. Så jag blev helt blandad. Först trodde jag att det var grannen som kom hem med hellyse, men sen förstod jag att det var någonting annat. Tror du på UFOn? UFOn och spöken och sånt. Jag tror på mig själv. Kommer upp hit till Stockholm, kommer med i baren, bara så. Pang. Och nu på torsdag så släpper jag min första platta. I'm a ballfly guy! Och det blir jävla schysst musikvideo med, han vet Mikael ska regissera. Jävla grymt, alltså jag håller med. Det är bara att fatta hur fett det är och liksom bara glida in och ut på ställena. Jag bara känner som borren Danne. Alltså i så fall, då tror jag också på UFOn, det gör jag. För att där jag kommer ifrån, jag blir alltid kallad för UFO. Så ni såg alltså aldrig farkosten landa, om jag förstått saken rätt? Nej, allting gick ju så jävla snabbt. Så följaktligen så kunde du inte se om det fanns någon beteckning eller liknande på farkosten? Det är alltså av största vikt att ni... Nej, jag blev bländad och det bara small till och dörren flög in med en jävla kraft. Det skulle kunna vara någon prototyp för fusionsdrift med nukleär nanoteknik. Efter att ha analyserat de blod- och urinprov som du lämnat till vår läkare så har vi hittat spår av substanser som kan användas för berusningsändamål. Stämmer inte det att du faktiskt var påverkad och därför hade en mycket nedsatt omdömesförmåga? Jag tar fan inte. Stämmer inte det att till exempel en bil, vilket du själv här påstår att du förväxlat ljuset med till en början, att det kan ha varit den faktiska ljuskällan och att du i berusat tillstånd helt enkelt såg i syne eller hade hallucinationer? Men vad fan! Ordning. Om det nu förhåller sig som så att det verkligen har landat någonting utanför ditt hus, hur kommer det sig då att det inte finns någon rapportering eller några vittnen som kan styrka ditt påstående? Att vi inte har någon som helst indikation på någon aktivitet i det påstådda luftrummet? Ja, det vet väl inte jag. Jag kan ju bara säga vad jag har varit med om. Ja, men alltså i den här rapporten ifrån den... Du har den där. I rapporten här från den 10 juli, där finns det ett antal matematiska tal. Dessa påstår du alltså att denna alien, som du kallar det, ska ha haft med sig. Det stämmer. Hur kommer det sig då att vissa utav de här talen och ekvationerna är på en enkel gymnasienivå, medan vissa andra är helt oförståeliga och knappast troliga? Peter, stämmer inte det att du helt enkelt är intresserad av science fiction-filmer? Alltså, och att de här talen... Är det egentligen inte helt enkelt så här att de här talen och ekvationerna är en produkt av din vilda fantasi? Det är helt otroligt att den i Sverige har fått en close encounter. Hela tiden. Att alla år inte har varit helt i onödan, eller hur? Eller hur? Hi, I'm Sandra D. Mason, president of UFOs America, and we just want to get as much information as possible about this alien contact. Yes, as Sandy said, something very special has happened. I'm so excited. Soon we will know everything about the dolphins and the pyramid. Yeah. Anyway, if you have any information whatsoever, you have to get us through our website. Here's the website address, www.ufousa.com. And if I can add one special little side to the alien friends of ours, we welcome you. Yeah, welcome. Så här ser han ut då. Ungefär som oss.
Ögon och mun. Jag är inte så duktig på att rita, men det ser ni själva. Han är ungefär 1,85 lång. Så du menar alltså att han verkade andas precis som vi? Och det gjorde han helt utan någon form av utrustning eller något liknande? Ja. Ser man på. Det var inte någonting annat som du kan komma ihåg, som utom det du har delgivit oss? Nej, förutom att han slog in min dörr och kommer från mitt i rymden, så skulle det väl vara att han luktade illa. Jaha. Kunde du vid något tillfälle lägga märke till om han försökte kommunicera med dig? Verkar det som om han försökte förmedla någonting, något budskap eller liknande? Nå? Ja, han är här för att ta över hela världen. Okej? Han är här för att prata med delfiner, bygga pyramider och... Ja. Detta något valde alltså att starta sin världserövring i Jakobsberg. På Dimvägen, där just du bor. Stämmer det? Ja. Jaha. Ni får ursäkta oss. Ja, visst. Ni kan det. Ni ser, det hörs imorgon. Ja, just det. Ja, alltså, i och med att det här inte är något officiellt förhör så föreligger det ju inte någon laglig plikt för dig att tala sanning. Men jag vill ju göra dig medveten om att en sån här utfrågning, där du med största sannolikhet också har suttit och ljugit oss rätt upp i ansiktet, även tar en dyrbar tid både ifrån militär och regeringsrepresentanter. Och jag skulle ju vilja råda dig till att inte göra om en sån här sak, för då kommer vi ju inte att kunna bemöta den med samma generösa inställning. Peter Täckgren har ju hävdat att han har sett en utomjording. Bernt Edlund, astronomiforskare vid Stockholms universitet, har avfärdat detta. Varför det, Bernt? Ja, först och främst så går ekvationen inte ihop mellan signalerna som skulle ha färdats åt vårt håll i universum och jordens och solsystemets väldigt blygsamma ålder. Vi kan överblicka enorma områden idag i universum, men det kommer alltid bara vara en bråkdel av det totala universum. Så som svar på din fråga, nej, det här är så låg sannolikhet så att det här är inte möjligt att det kan ha inträffat. En rymdvarelse kan inte bara dimpa ner vår atmosfär och fungera här. Men det är klart, det är ju en fascinerande och fantasifull tanke. Det skulle kunna finnas liv där ute i universum. Katalogana veno, hospitolta kanana vale. De trodde inte ens att du existerade. Gesane, ja gelane ru, Tyson. Vill du ha lite mjölk? Men du har väl kalkra. Ja, vadå? Har du basilskräck eller? Förresten, vad ställer du rymdskeppet någonstans? On the water. På baksidan? Du har förstört mina buskar. Jag mördar dig alltså. Och du, förresten, det där är min morgonrock. Hallå? Du, stopp. Hej, stopp.
الواسعة العاشقة دخل ناره